Hej, välkommen till Erik Penser Bank. Jag heter Jonas Thurin och är kapitalförvaltningschef här. Och den här veckan tänkte vi bjuda på, nu hör jag på att säga smällkaramell här, men det kan bli helt fel associationer. Det kan du säga sluta med det, men vi sticker ut hakan nu lite grann och går emot marknaden. Vi tycker att den här sektorrotationen som vi har sett och läst rätt mycket om, vi tyckte att det finns tecken på att den skulle ta slut ganska fort, i alla fall tappa momentum ganska fort. Jag kommer visa varför jag tyckte det här och hur vi har agerat. Men vi har alltså med flit låtit vissa positioner ligga kvar med i portföljen som då är väldigt tech-tunga, om man kan uttrycka sig så, eller growth-mässiga, på grund av att vi har förutsett den här vändningen. Och där kan ju självklart då bli fel, så vi har rullat upp ganska tajta stopplossar på de här positionerna och jag ska visa hur vi tänker. Men som ett snabbt intro här då till den här veckopresentationen som jag tycker blir lite mer spännande än vanligt. Hur nu det är möjligt. Metodiken är den samma gamla vanliga. Vi modellerar och fnular och tänker och allting ligger i det tecknet. Vi har väl kommit tillbaka ganska bra mot konkurrenterna. Och det tror jag har att göra med att marknaden i slutet av förra veckan också började, så att säga, nu höll på att säga, bli trött. Men man började gå helt andra vägen runt kring den här sektorrotationen. Man började köpa tech helt plötsligt. Man började köpa growth och så vidare. Och det tycker vi är väldigt intressant såklart. När det gäller våra stora strategier för 2021 så ligger de kvar. Vi tycker fortfarande att det här året kommer bli väldigt så här, kännbart eller ihågkommet som ett år med väldigt stora diskrepanser mellan ekonomier och regioner och sektorer. Det finns ingenting i dagsläget som egentligen stör den bilden, utan för var dag som går så får vi ytterligare styrkebesked från det gamla vanliga USA och stora delar av Asien och ytterligare svaghetstecken från Europa. Sen är ju vårt case att Europa ska komma tillbaka, men inte minst ska man bli uppdraget eller upplyft av USA framåt andra halvåret. Men där är vi inte än då. Så vi tycker fortfarande att man ska handla på datan och datan sätter då mest kapital i USA såklart. Och dollar comebacken, den står vi fast vid från 8,20 här vid årsskiftet. Branta räntekurvan och räntan upp i USA, det är samma gamla vanliga. Vi behöver inte anta så mycket kring stimulansen i USA längre, nu har vi fått de stimulanserna. Checkarna är redan på väg ut. Det går väldigt fort i USA. Det man nu pratar om är nästa stimulanspaket som heter Build Back Better. Som egentligen satsar då på någonstans mellan 2-4 trillion USD-dollar då som ska komma ut än mer i ekonomin. Vilket ju motsvarar ungefär 30-40% av ekonomin. Och det ska man då satsa på att bygga infrastruktur i USA. Det där har gjort att vi i vår stockpicking för USA har köpt, man ska kalla det för inte verkstadsbolag, men bolag som är exponerade mot den typen av konstruktion. Tänk er Caterpillar, Cummins, Steel Dynamics och så vidare. Är man intresserad av för den förvaltningen så har vi en fond för det som heter Pensum Sustainable Impact som också då är väldigt hållbar. Det viktigaste dataserien då, för att komma åt det jag började prata om. Bakgrunden här är samma som förut. Till vänster ser ni att amerikansk BNP-tillväxt är tokstark i det här kvartalet. Kom då ihåg, i Europa får vi recession under innevarande kvartal. Den här typen av tillväxtgap är väldigt sällsynta. Men nu är vi där. Det är skälet då till att USA får in aktiekapital i Europa för tillfället tappar aktiekapital. Till höger då så har ni också en konsekvens av att man har fått igång en kraftig dollarköp. Den här tidsserien faller, vilket var vår tes. Vi var fel på bollen kan man tycka när vi gick på det redan här, på den här nedstället. Sen fick vi så att säga is i magen här, men nu tycker vi att vi har fått mer betalt på att ligga kvar med vår negativa kronvy. Här ser inte vi att det här tecken på att den ska stanna, utan vi tror att vi bara får rätt på det här. Och då kommer det bara fortsätta i linje med räntan och konjunkturen. Relativa vaccinutrullningen har vi pratat om så många gånger så jag tänkte inte oroa så mycket om, men det är fortfarande ett faktum att USA ökar det procentuella gapet mot Europa för varje dag som går. Det finns egentligen ingenting som visar det och tecken på att Europa ska komma i kapp här tills USA så säger jag bara blir mer mättat. Så det här är egentligen bara samma gamla vanliga bild. Den här bilden då är ny och den här tycker jag är intressant för att om man tänker sig en värld för att förstå hur value handlar mot growth eller då cykliskt mot defensivt och som man också kan kalla det för. Så gäller det nog att tänka, tycker jag, i termer av hur handlar råvaror i den här världen. Hur deflaterar vi priset i råvaror givet valutakursen?
Det är väl lätt annars att man hamnar fel, man tänker råvaror. Man tror så att man handlar kanske guld fast egentligen handlar om en dollarkurs. Så det gäller att säga att ta ner råvarupriserna på, liksom deflatera det på rätt sätt. Det gäller också att hantera positioneringen i marknaden. Och det gäller också då att titta på övergripande positionering på spekulativa konton. När man tänker sig i den här världen så blir det ju ganska många variabler. Och det tog mig ett tag innan jag fick ihop det här rent matematiskt. Till vänster och höger här så har ni egentligen två olika spreadar, cykliskt mot defensivt. Det ena från en institution, det andra från en bank, så vi får liksom ett brett mått på vad vi försöker fånga. Den gröna, mörka linjen här, det är egentligen vår indikator. Tanken här är att indikatorn ska liksom visa vart den relativa utvecklingen är på väg mellan value och growth, då, som vi kan kalla det för. Och ni ser nu längst till höger med att få grafen att vi har då en peak, eller vi har att kurvan rullar över. Den här visar helt enkelt att marknaden, och då pratar jag råvaror, derivat och räntemarknaden, har bytt riktning för value och growth-traden. Sen är det viktigt att komma ihåg att det här inte är en rullande regression, så att det här är ingenting som anpassas efter datan, utan det här har ju byggt som ett index och lagt kort ligger i början av analysperioden. Så det gäller väldigt viktigt att man hittar rätt data. Och vår tes då är att den här piken kommer ju avtryck i marknaden ganska snabbt. Det som sen hände i fredags och idag måndag, det är ju det vi ser att Nasdaq helt plötsligt går bättre än S&P 500. Som en grovt mått på det här. Och det är precis det vi pratar om i de här bilderna. Att om vi ser det här, då borde de stora delarna av marknaden också se samma sak. Och vi, precis som många som tittar på det här, läser och har diskussioner med massa människor. Och det verkar onekligen så att man kanske tycker att det har gått tillräckligt snabbt, tillräckligt långt nu för att man ska börja vända. Och räntemarknaden signalerar här också på ett ganska fint sätt som jag ska komma tillbaka till. Men det här ger ju att den här liksom, räntan upp, effekten in på börsen, att vi kanske bara ser då en peak. Och som jag sa, det här är skälet till att vi har hållit en hel del av aktier som är negativt påverkade av stigande räntor. Just för att vi tycker att den här traden har kommit ungefär dit den ska komma. Och nu räknar på att få tillbaka värdet i portföljerna då. Den här högra grafen är ganska intressant, för vi kunde ju se den här value mot growth redan i somras, alltså förra sommaren. Sen hände ingenting, sen kom allting med en catch-up-effekt här. Så det är ganska kul hur aktiemarknaden korrigerar sig långt efter ibland ränte- och råvarumarknaden och derivatmarknaden, fast ganska mycket mer volatilt. Och det är också någonting jag tycker man kan fnula lite på. Ett skäl till att allt det här har vänt, det är det att marknaden börjar bli klar. Och nu är jag väldigt aggressiv med mina åsikter här. Men om vi tittar på den långsiktiga prognosen från Fed. Vad säger de att räntan ska vara 2026? Ja, då säger de uppenbarligen väldigt enkelt. 2,5% ska den ligga på. Det ser jag i de här tidsserierna och den här nivån. Och sen kan vi då kolla på marknaden. Ja, men vad har marknaden prisat in då? Det har ni den här blåa linjen. Och nu ligger vi nästan där vid 2,5. Då skulle man kunna dra slutsatsen att den värsta ränterörelsen är eventuellt bakom oss. För nu har vi prisat i kapp det som Fed har sagt. Och det som vi inte trodde på för ett tag sedan. Och det här är ju så att säga nyckeln till varför saker och ting börjar vrida sig i value mot growth. Och det här är nyckeln till varför Nasdaq plötsligt går bättre än S&P de senaste två dagarna. Och sen kan man modellera det här ännu mer i detalj. Men som vi ser på det här så betyder det här på att vi har haft is i magen och väntar nu på att få tillbaks värden i de här sektorerna. Och sen då som jag sa, den här, vi får alltid vara ödmjuka för det faktum att vi kan vända upp igen. Och då har vi då rullat upp stopplossar i takt med värdet och har som tur har gått med oss i de här positionerna. Så en lång utläggning här kring vad vi tror om den här reflationstraden. Jag vet att det här inte är konsensus, jag vet att ingen annan egentligen skriver om det här för tillfället. Jag vet att vi sticker ut nacken här. Men det är så vi följer data och vi tycker att det är ganska tydliga tecken från då råvaror, derivat och räntemarknaden på att ja, men vi kanske är klara här någonstans för tillfället. Och då ska ju 10-åringen också stabiliseras, eventuellt till och med komma ner lite och så vidare. Och det är det, precis det vi ser idag då. Så vi får se. Bakom allt det här så har ju ingenting ändrats i konjunkturen. Det är fortfarande fantastiskt drag i konjunkturen.
Det är fortfarande en enorm skillnad mellan USA och Europa, som jag har varit inne på. USAs detaljhandel liksom, ett exempel. Man kan lika gärna lägga företagsinvesteringar här, och det ser lika galet ut. Att USA har ju positiv tillväxt igen i företagsinvesteringar. Det var ju ingen som trodde på konsensus i bara för ett halvår sedan att USA överhuvudtaget skulle få positiv tillväxt på kapitalinvesteringar. Nu är vi där. Vi har inte det i Europa. Så att det här är ju samma gamla vanliga story lite grann, kan man tycka. Recessionsrisken i USA är på 3,7%, vilket ju är den näst lägsta uppmätt recessionsrisken någonsin sedan 1970-talet. Samtidigt som Europa är i recession, det här är extremt, det här är en enorm skillnad. Det här borde föranleda en ganska stor samhällsekonomisk diskussion som också sker i Tyskland och söder om oss. I Sverige är det ganska tyst kring de här diskussionerna, varför vet jag inte riktigt. Vi har ju trots allt ett ekonomiskt bortfall och en dödlighet och coronapandemi som ligger i paritet med Brasilien. Inte ens Europa i den bemärkelsen. Men nog om det. I USA då så kommer räntan fortsätta, tror vi, i långa änden då, tioåringen, med att komma upp mot där vi ska vara konjunkturmässigt på en tioåring. Och den ligger ju någonstans på 2,5-3%. Och det här är inga nyheter, det här är samma gamla bild som vi har kört med ett tag. Och vi modellerar ju också, se när blir ökningstakten för dramatiskt stor. Men det här innebär ju också då, men hur kommer det sig då att om nu konjunkturen drar iväg så fort, varför kommer inte Fed höja snabbare? Och varför är marknaden redan inprisad på de här nivåerna? Har priset inte för lågt då? Och tesen bakom det här tycker jag är ganska uppenbar, för att jag har märkt att det finns en tendens att tycka att Fed är bakom kurvan eller att Fed har fel. Där skulle jag nog vilja sticka ut hakan igen och säga att det kanske inte är så att Fed är bakom kurvan, utan det kanske är så att Fed har bytt synsätt på ekonomi. Vad är man vill åstadkomma för en ekonomisk framtid? Man har gått ut i massa tal. Den här veckan har vi 12 tal från Fed-ledamöter. Vi har Yellens tal, och egentligen vad man säger är att om vi backar bandet och fokuserar på det viktiga nu för USA, det är att lyfta hela ekonomin. Man poängterar då 3 demografiska sektorer. Afroamerikansk arbetslöshet, låginkomsttagares löneutveckling och icke-universitets- och högskoleutbildades löneutveckling. Och då är helt enkelt också något självkritisk, som har gått ut och sagt då att ja, det var ett misstag att höja räntan 1999-2000. För att den här ekonomin som vi hade då lyfte inte alla. Det var ett misstag att höja räntan lika mycket 2005-2006. Och det här pratade om tidigare. Men om vi snabbspolar bara längst till höger i den här grafen, så ser ni vad de här indikatorerna pekar på vad Fed-räntan borde vara. Inte först de här indikatorerna växer ovanför Fed-räntan. Jag tänker typ ett Taylor Rule-koncept här. Så kommer faktiskt Fed börja agera på uppsidan. Och det här räknar med kommer ta åtminstone 1,5 år från och med nu då. Och det här, jag tror att om man läser Fed från det här perspektivet, så förstår man helt plötsligt varför det är lugnt med Fed. Vi har redan prisat in det vi ska göra till 2026. Det är ganska lugnt. Vi vet att Fed Fund Futures ligger för en höjning 2023. Det är egentligen inga konstigheter kring det här. Och då är det sannolikheten då för att den här sektorrotationen eventuellt tappar fart då. Och det är där vi kan tjäna pengar, ska för att prata klarspråk då. Jag nämnde också att Fed Fund Futures ligger för en höjning 2023. Det är inga konstigheter. Det är precis vad Fed har sagt. Titta på den här dotplot som du pratar så mycket om. Så tog jag med 3 stycken här. Från juli längst upp till vänster, januari ner till vänster och från nu då från mars. Där vi egentligen då visar att fler och fler ledamöter ser en höjning 2023. Och det är i runda slänga 7 stycken nu som gör det. Återigen, kom ihåg. Det är inte alla som gör dotplot-graferna som får rösta. Det är ju, den här gången var det 19 stycken som fick lägga ut sina prognoser. Det är ju inte alls så många som röstar och bestämmer räntan. Och man ska inte se det som en prognos. Men det är nog intressant att se det här ganska naturliga, liksom, inte rotationen, men med fokuset på att ja, men det är klart att vi måste nog höja räntan 2023. Samtidigt då, så grejande nog, så fick vi rätt i vår prognos kring att man skulle höja BNP-tillväxten för 2021. Så nu ligger man då på 6,5%. Det är den högsta prognosen som Fed har haft sedan tidigt 80-tal. Och det kommer så att man har den högsta lönetillväxten sedan tidigt 80-tal. Man har den lägsta skuldkvoten bland konsumenter sedan tidigt 80-tal. Återigen, kontrasterna till Europa kunde knappt bli större. Och det här gör ju att vi får en helt annan utveckling, tror jag, i räntorna i USA än Europa. Simsalabim då, så har räntekurvan här då i det blåa. Och det är lite svarta, bara lite 2 olika räntekurvor. Poängterat då med den här brantningen att vi kommer få en höjning någonstans framåt 2023. Där följer ett mönster som jag försöker visa i den här grafen,
som egentligen har haft sedan Greenspan tillträdde som ordförande för centralbanken i USA 1987. Och så skapades så det nya monetära sättet att tänka kring Fed. För det så var ju Volcker, men han var ju mer intresserad av, förutom att röka cigarrer, så var mer intresserad av att slåss mot inflationen som han också slog då väldigt, väldigt berömt när han hade en helt annan typ av räntepolitik. Nog om det. Nu är jag på fastna där. Men det poängen här är ju att kurvan och hela marknaden ligger redan i linje för 2023. Så att det är ganska lugnt. Vissa tyckte det här Fed-mötet var ödesmättat. Vi tyckte inte alls det, utan vi såg snarare för att man kommer bekräfta det som marknaden ser och öja BNP-prognosen framförallt. När det gäller dollarn då, så kan vi bryta ner det här på ett annat sätt. Vi kan titta på, om vi kollar på vad ligger liksom, tre års forwards på ett års basis, om vi då tittar på UON och OS. Det här är makrofinansfloskler. Det egentligen innebär att vi jagar inprisad centralbanksränta USA kontra Europa. När den blåa tidsserien faller så får vi en snabbare inprisning och en höjning i USA jämfört med Europa. Och det är det vi ser nu. Och det svarta här är ju då eurodollar på vänstra axeln. Vår tes då är att vi ska komma ner mot 1,15 till att börja med i eurodollar. Och sen vidare neråt. Och det här följer egentligen det enkla faktumet att räntemarknaden har redan rört på sig. Räntemarknaden är den som oftast brukar gå först jämfört med börs och aktier. Så att det är väl inte helt orimligt att så även sker den här gången. 2014 var ju räntemarknaden berömt nog väldigt tidigt på att förutse vad som skulle hända innan valutamarknaden vaknade till då. Men samma sak kommer tillbaks här. Konjunkturen är stark, upp med inprisningen och så vidare. När det gäller börsen då, så är det viktigt att sätta den här räntehöjningen i en typ av risktänk. Vi vet att räntan har gått upp. Vi kan mäta risken för börsen på grund av ränteuppgången genom att kolla på räntespreadar, volatiliteten, emerging market spread och så vidare. Den mörka tidsserien här gör precis det. Så länge den är över nollan så får vi fortfarande positiv årstillväxt på börsen bara för att lugna ner den helt enkelt. Och vad ni själva ser här på den här grafen så är vi inte all time high, men vi är nära all time high på riskviljan. Så ränteuppgången, så att säga, trots ränteuppgången, så har det inte varit tal om att börsen ska liksom falla ändlöst. Utan här handlar det har handlat om en rotation som nu kanske också börjar gå mot sitt slut. Så att det här är nog ganska viktigt att inte bli dystopisk och tro bara för att räntan stiger så ska börsen ner. För som jag visade tidigare, historien är ju att det är ett positivt relation. Alltså ränta upp, ränta ner, börs ner. Och för att gräva, om man nu vill gräva in sig i detalj då, så kan man ju slå sönder det här resonemanget i de olika byggstenarna och titta då på så kallade financial conditions. Här till vänster har ni USAs. Och för första gången förra veckan, sedan pandemin bröt ut för över ett år sedan, så har vi faktiskt ingen negativ underliggande variabel i financial conditions. Alla delar bidrar positivt. Och det här är ju väldigt kul. USA var ju ganska snabba med att täppa igen sin stress i finansiella systemet och reparera det. Till höger har ni Europas motsvarighet, där ECB ser en indikator som är byggt. Och där har ni då att trenden kanske är positiv, men det är fortfarande då en kontraherande miljö. Vilket ju kommer så att man inte har gjort några större räddningspaket i euroområdet totalt sett än. Men det kommer förhoppningsvis, och då kanske får ett catch-up rally i Europa här. Men skillnad politik här är ju såklart milsvid. Sentimentet på börsen i USA, behöver inte gå in i de olika delarna, aggregera delar, det är fortfarande happy days. Så jag tror man ska komma ihåg det när man kanske läser oroväckande nyheter om börsen går ner en dag eller två dagar. Att komma ihåg det att som vanligt så brukar institutionella kapitalet vara mycket mer positivt än retail. Och aggregerade bilden är positiv. Så man ska nog vara försiktig om man går emot det. Värderingarna tycker vi inte är något problem. Tack vare framtida vinsttillväxten. Jag vet, och som alla vet, P/E-talet idag är högt. 27,5. Om vi kollar på mot operating earnings. Men vi vet också att med vinstutvecklingen så kommer vi ganska snabbt ramla ner mot under 22. Så det är samma gamla trend som vi alltid sett. P/E-talet upp, vinster kommer ikapp, P/E-talet ner. Samma gamla cykliska resonemang. Risken är om vinsterna inte kommer upp. Och tittar vi på EPS:en är på väg någonstans i USA så ser inte vi riskerna för att EPS:erna inte ska komma upp så att säga. Utan snarare tvärtom, där kommer ganska bra tillväxt för vinsterna. Och där förutser vi då 12 månaders forward EPS i USA.
När det gäller covid då, så har vi tyvärr en negativ utveckling i antalet fall här, och det är ju framförallt vissa länder som driver den mer än andra. Och om vi tittar på vaccineringen, hur snabbt den går, så kan vi säga att den skandinaviska ligan så leds ju den av Finland, sen Danmark, Norge och sen i Sverige sist. Och globalt sett så ligger vi på en nivå, nu ska se vart vi är någonstans här i tabellen, vi är under Tjeckien och Grekland och Turkiet och Lettland och andra länder. Men världen är totalt ökar ju här hela tiden, men det leds ju väldigt tydligt av, som ni alla vet nu, liksom Israel, Storbritannien och USA. Inga nyheter där egentligen. När det gäller veckan som kommer så skulle vi fokusera på PMI, det är en affärskonferensmätning i USA. Den har studsat alldeles fantastiskt i hela världen, gjort ett klassiskt V-scenario. Vi tror att det kommer fortsätta studsa. Här nere till vänster ser ni hur PMI utvecklas mot liksom, trafikdata. Då mäter jag alltså volymerna som skeppas i USA på järnvägar, motorvägar, vattenvägar och i luften. Och det ser fortfarande starkt ut. Sen kan man se att, ja men vänta nu, doppar inte ner lite grann här på slutet. Och det tycker vi att det borde den göra. För tittar vi på vad som hänt i världen så vet vi det att Kina gjorde sitt V absolut först. Kom upp, pikar och rullar över och lägger sig på en bra nivå. Sen kommer då resten av världen, lätt av USA, med en botten upp och sen så ska vi den också rulla ner. Och Europa då som ligger efter är ju fortfarande på väg upp här. Så det här följer den här tripp-trapp-trull-ekonomin vi har haft så länge, att Kina går först, sen kommer USA och sen något halvår, 9 månader efter kommer Europa. Men att USA skrullar över är ju lite grann nästan positivt, för vi kan inte ligga på de här nivåerna under allt för lång tid, för då får vi en explosionsartad tillväxt och då är ju risken att man får sätta igång de här negativa effekterna med inflation och annat. Det var det hela från oss. Vi finns ju alltid här om ni har frågor och kommentarer. Vi finns ju också på Twitter, där ni hittar under mig, eller LinkedIn. Ditt adress är här. Och jag och teamet får vi tacka för oss. Och så uppdaterar vi om en vecka och ser hur det gick med den här sektorrotationen. Om det var så att den överhuvudtaget började tappa momentum, eller om det är så att vi får stoppa svansen mellan benen och säga att det här gick fel. Så vi återkommer om en vecka. Tack så mycket.